Då ska vi ge lite tips om det är så att ni exempelvis hade tänkt gå på partaj ikväll och har glömt hur man ska klä sig. Har glömt kläder? Vad gör man då, Niklas Bergling? Ja, det är så överraskande att man har glömt kläderna helt. Vad fina ni är, får jag säga. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi har ansträngt oss. Väldigt stiligt. Detsamma. Vi har båda svart skjorta. Ja. Är det tecken på något? Ja, men det är väl tecken på att det är det som gäller nästa år, va? Redan i år. Redan i år? Ja. Jättestiligt. Mm. Snyggt med västen där också. Tack så mycket. Du Niklas, om man då inte har köpt och investerat i någon ny nyårsoutfit, vad ska man göra då? Kan man gräva i det man har? Ja, men självklart. Jag tror att vi börjar med dockorna på en gång faktiskt. Om vi kikar bakom Steffo där så har vi just det här mismatchen. Den här palettklänningen med glittertröjan där. Det går ju att kombinera med egentligen vad som helst hemma. Lite glitter som Emilia hade på rätt brukar jag säga. Det piggar upp och framförallt till nyår och till fest. Så att har man faktiskt kanske inte hunnit eller man vill inte. Återigen, vi ska ju konsumera mindre nästa år har vi sagt. Så använd de plagg man har hemma. Svarta jeans till exempel kan man ha till det där istället. Mm. Byt ut klänning mot något annat. Just det att man leker med textur och material. I det här fallet då paljetter och lite glitter. Till det så har vi matchat med ett par lite grövre boots. Det behöver ju inte alltid vara gulligt och flickigt. Utan det kan ju också vara lite rockigt. Mm. Nästa rocka, där har vi ju en riktig nyårsstass. Och jag vet ju att Johan är här och fixar med sina fantastiska blommor. Så jag vill inte vara sämre. Och det här är ju fantastiskt med det här 3D-printade mönstret med blommor. En riktig nyårsskapelse. Det här är där. Jättefint. Ja, men det är härligt. Och det är också en modell som håller år efter år. Jag tycker också att det, jag vet ju faktiskt, Jenny, du har ju faktiskt ett återbruk på det, visst är det så? Ja, jag har återanvänt min kristallenklänning, för jag tyckte att det låg i tiden. Och det är precis det som är grejen, att man har faktiskt massor med fint i garderoben som faktiskt går att se om eller återanvända, eller framför inte köpa vintage. Steffo, du kör ju ingen fluga idag. Kommer du göra det ikväll? Jag kör aldrig fluga. Nej. Jag tycker att jag istället tar en liten scarf. Ah. Ja. Mm. Nej, jag gillar inte fluga. Nej. Jag inte. Nej. Så här tittar vi på nästa docka. Så har vi du måste ju säga då att jag gör fel. Ja, det är klart att du gör fel. Men det kommer vi prata om i nästa slott. Om vett och etikett. Men vi, ja, absolut. Alla gör som alla vill. Okay, men halvfel. Ja, halvfel. Ja, vi går in på det formell, sen. Är det formell inbjudan eller något helt annat? Men vi tar vi nästa slott. Jag fattar. Här har vi en kille som har klätt sig rätt i alla fall. Ja. Givetvis har vi handknutit flugan. Bröstknappar finns ju i pärlemor också till exempel här på bordet om man hellre vill ha det. En lite snyggare, enklare manchettknapp. Sjalslag och det här känt på tyget, Jenny. Ja, visst är det lyxigt? Och det är fint när det blir olika texturer som du var inne på, exakt. Niklas. Exakt. Och så givetvis gör. Den får man ju inte glömma heller. Många väljer ju att inte använda det idag. Jag har inte det på mig idag till exempel. Men jag har ju heller inte korrekt smokingklädsel på mig än. Du har ingen mage som behöver vara men självklart ska man göra det till. Vill man så finns det också massor med såna här härliga paljetter i handen. Det här är ju jättekul. Återigen, ös på. Det är nyår. Extra, extra allt. Jag tycker att det är, det kanske inte varje dag, men det här funkar ju också som sagt med, man kanske bara vill ha den här toppen. Kör ett par blå jeans till då. Mm. När man går till festen, vi får ju inte glömma att vi kommer ju till festen och man vill inte ha på sig sin skidjacka kanske över en sån här fantastisk palettklänning, utan det finns ju massor med härliga fuskpälsar ute i handen som faktiskt är riktigt, riktigt snygga. Den här lilla rackan kommer ifrån en vanlig kedja, så det behöver inte heller kosta så mycket pengar. Här har vi faktiskt Studiemans Carlos nyårsoutfit. Ja, så det här ska hon ha på sig ikväll, så den fick vi låna idag. Ja, det är väldigt glad där. Ska hon ha jackan också? Ja, det vet jag faktiskt inte. Vad tycker du? För, folk blir vansinniga om det är äkta pälsar som folk men om man har en gammal päls som är 50 år gammal, ett arvegods från mormor eller något sånt där. Är det okej att ha den på sig, tycker du? Jag tycker det, för det är någonting som fortfarande är, man har ärvt eller man har köpt en vintage eller något liknande. Den finns ju fortfarande. Ja. Så att det är ju tokigt att kanske då inte använda den. Men däremot nyproducerat, nej. Mm. Tack. Nästa variant, ponchon. Det här är faktiskt för en man. Fast det är ytterplagg väl? Absolut. Ja. Och jag menar, ponchon är ju snygg både på dam- och herrsidan. Gärna där med en liten scarf till för man vill pigga upp saker och ting. Bra och längd på den där scarfen också. Mm, verkligen. Man kan tänka sig en käpp med silverkrycka absolut, också. Absolut, eller en hög hatt. Varför inte? Nej, men det är faktiskt, man är på väg till festen. Samma sak med ytterskorna där. Man kanske har ett par skor på sig på väg till festen och sen har man någonting annat inomhus. För man vill ju inte så gärna springa runt i strumplästen när man liksom har klätt sig så här fint.
Eller vad säger du, Stefan? Nej, men man ju springer väl aldrig omkring i strumplästen på, hos någon annan. Sen är det ju... Det är bra trick. Ja, men det här är ett bra trick. Och jag tycker också det, precis just det. Det här går lika bra att sätta i håret som att sätta på bröstet som att liksom ha... och det är ju superfint. Man kanske bara har ett gammalt örhänge kvar. Och då piggar det upp och sätta på en sticka, tror jag, eller något liknande. Samma sak, en liten härlig aftonväska, gärna som det här, i det här fallet vintage. Åh, vad fina. Ja, de här helt är ju magiska. Helt fantastiska. Ju äldre, desto bättre. Ja, men faktiskt. Och återigen det här med att vi återanvänder och vi säljer och vi köper och vi byter med varandra. Det tycker jag är spännande. Är det här en gammal Hermes? Jajamensan, det är det. Den fick man ta med sig hem, hörde jag. Sen har vi också, man kanske också känner så här, nej, men jag vill bara ha min svarta polotröja och en bara svarta jeans. Men då kanske man ska prova något sånt här. Vad är det här? En brosch? Det där är faktiskt ett hårsmycke. Jaha. Det där kanske vore något för dig ikväll. Det är jättefint. Ja. Varför inte? Varför inte? Det piggar upp. Men som sagt, det finns ju massor av olika grejer. Kanske en pin till kavajslaget. Eller, varför inte? Har man en vanlig svart kostym? Då kanske man vågar köra de här. Oj, oj, oj. Mm. Det är Steffos. Och det gnäller på att man inte har fluga. Vi Niklas, återkommer i det. Tack snälla. Nu ska vi gå över till Niklas igen. Det ska handla om klädkoder. För det är oftast det står smoking eller mörk kostym eller sådär, Niklas. Så vet man inte. Vad ska man ha på sig då? Nej, men smoking är ju smoking. Ja, men för damer då? Det där är precis det som vi ska prata om just nu. Ja, bra. Vad är vad till? Ska vi börja med själva smokingen? Steffo, du var inne på tidigare att man kan bryta regler. Mm. Jag sa att regler är egentligen till för att brytas. Mm. Men då måste man också kunna reglerna från början. Ja. Mm. Till exempel den där grejen du har runt halsen nu, är det en fluga? Nej, det är det inte. Så jag har ju verkligen gjort det. Mm. Det här är ju det absolut är inte korrekt. Ja, jag har ju istället valt att göra en liten rosett till. Precis som vi tidigare sa, så jag har ingen gördel på mig idag heller. Den kanske kommer på kvällen. Är det påbjudet smoking och det är på, så ska man givetvis klä sig efter koden. Jenny, du var inne på just det med klänning. Om vi börjar med frack till exempel, som är det högsta, så är det... Då är det en långklänning, det kan absolut vara, alltså den är helt lång, ska täcka halva skon. Den kan vara tvådelad också, men det är verkligen det är pampigt, det är gala, det är Nobelfest ofta. Ska det vara klädda axlar? Hade den här klänningen funkat som frackklänning? Ja, alltså... Inte? Egentligen så ska det ju vara lite mer täckta axlar, det ska det vara. Men det är väldigt fint. Tack! Ja. Smokingklänningen däremot, den är lite enklare. Heter det smoking eller smoking? Smoking, ingenting annat. Ja. Smoking. Den är lite enklare och den kan också vara tvådelad, men den är fortfarande lite enklare. Det kan också vara kort, men det betyder inte att det är en lårkort klänning, utan det betyder att den är kanske framför allt ner till knät eller gärna lite längre. Det kan också vara lite enklare material och inte lika rikt utsmyckad. Tidigare så bar man också aftonhandskar eller diadem, men det gör man inte då om det inte är påbjudet. Ja, det var ju skönt. Det var ju skönt att höra. Vad är det sen då? Mörk kostym, va? Mörk kostym. Den är svår. Ja, den är inte så svår egentligen. Utan det är faktiskt, det är precis vad det låter som. Det är en mörk kostym. Det tricket var ju när det förestod kavaj. Exakt. Och egentligen det var mörk kostym. Ja. Men sen kom ju mörk kostym till. Mm. Så att nu, det är precis vad det låter. Men däremot kavaj är ju en kostym och inte en kavaj. Mm. Jag tänkte på ur damsynpunkt. Kan jag ha kostym på mig också? Alltså det beror på lite grann. Jag tänker till en kavaj, absolut. Det kan du ha. Och även till mörk kostym så kan du bära om det fortfarande är samma tyg på jackan och byxan. Mm. Om man inte kan det här, om man känner sig mer nyfiken och sugen, så tänker jag faktiskt lyfta fram den här boken som är en liten bibel. Det här är ju Magdalena Ribbing som tidigare var med oss här faktiskt på nyårsafton och pratade om det här. Hon försvann alldeles för tidigt, tycker jag. Mm. Och det är med sorg och saknad som vi... Ja, helt enkelt minns henne. Gör det här i Magdalenas anda. Vi minns exempelvis hennes tes var ju ändå den samma. Regler är till för att brytas. Så absolut. Länge man inte stör någon annan. Eller... Nej, och det är också därför vi har de här ordningsreglerna. För att vi ska på något sätt förhålla oss till varandra. För att det ska vara enkelt att umgås. Och för att man inte ska sticka ut för mycket. Och har världen också satt en kod på sin fest, så vill man faktiskt också förhålla sig till den. Mm. Det finns ju vissa tillfällen som man kanske ska hålla sig till reglerna. Jag tänker på Nobelfesten, Niklas. Du var ganska upprörd där. Du tänker på The Edge? Ja. Så här, han är ju rockstjärna och en fantastisk, här har vi också en bild på honom. Han är ju där som gäst och inte som rockstjärna. Och då får man faktiskt följa den kod som är påbjuden. Så att sitta med mössa inne på det där sättet, jag tycker inte att det är okej. Rockstjärna eller inte. Däremot skulle han vara uppe på scen och vara ditbjuden som rockstjärna. Självklart, ta på dig vad du vill. Det finns ju vissa klädkoder som är väldigt otydliga. Jag tänker på så här, festfin. Just det.
Sommarfin. Ja, jag tror att Magdalena sa ju också det där, att det där är bara trams. Och det är precis faktiskt vad det är. För att det är väldigt svårt att veta och förhålla sig till. Vad är festvin? Det kan ju vara väldigt, väldigt olika. Du jobbar ju i en fantastiskt festfin klänning idag. Men jag kanske vill ha ett par snyggare jeans och en enkel stickad tröja. Jag känner mig festfin i det. Och då känner man sig när man kommer till festen kanske lite underklädd eller lite överklädd. Och det är därför vi har de här koderna, för att alla ska känna sig bekväma i samma sällskap. Så att förhåll dig till... Titta i en sån här bok och titta efter rätt typ av kod, så blir inte alla förvirrade. Känner man sig som gäst osäker, ring värdparet och fråga. Det är ju inte mer med det. Mm. Tycker du att värdparet ska förhålla sig på ett visst sätt? För att om värdparet går all in och är väldigt överklädda, kanske de chikanerar gästerna? Eller? Ja, och det får man inte heller göra som värdpar. Har man satt en kod, till exempel kavaj, så kan man inte ha smoking på sig. För det blir ju tokigt mot gästerna. Och man ska ju aldrig vara mer klädd än vad gästerna är, så att säga. Utan det är ju, man bjuder ju in och ska vara värd. Och då handlar det ju inte om överglänsa, utan snarare välkomna. Men Niklas, om jag är bjuden till exempel ett bröllop eller någon som fyller jämnt, och så står ingen klädkod. Nej, är det någonting som alltid gäller då? Ja, tidigare svarade ju frack. När det inte stod någon klädkod alls. Så ser det ju inte ut idag. Jag tror att de flesta vill väl att man ska vara hel och ren, helt enkelt. Men känner man sig osäker, återigen, ta och kolla med värdparet. Men de här festkoderna är lite viktiga. De mer fjantiga reglerna, de här vardagsreglerna. Aldrig bruna skor på kvällen och sånt där. Nej, men, de vill man ju bryta mot hela tiden. Ja, och det gör vi ju idag också på ett helt annat sätt. Och vi har ju också, vi lever inte riktigt så idag, utan vi går kanske direkt från jobbet till den där afterworken eller till festen och liknande, och har inte möjlighet eller tid att byta. Och som smokingjackan som tidigare kanske användes från 17 eller 18, den ser vi ju på redan från klockan 12 idag eller tidigare. Så att vi bryter mot de där reglerna hela tiden. Jag tänkte just när vi tittar på bordet här, om vi tittar just på... Vi pratade ju tidigare om att pimpa upp saker och ting. Mm. Här har vi en uppsjö med saker, och vi pratade också om att addera lite saker på saker man kanske har hemma redan. Jenny, du är redan där och pillar på de här ringarna och blåsorna. Ja, men jag måste pilla lite. Det är så fina saker att ta med det här. Vi pratade också tidigare om det här med om man faktiskt vill skydda sina lackskor lite grann. Då är det här supersmart. De där galoscherna var ju på riktigt coola. På väg till festen. Kamouflagegaloscher. Ja, men varför inte? Igenom, eller de här tidigare som vi pratade om. Vi pratade om hårsmycken, byta knappar... Jenny, det här kanske är något för dig. Det där var jättefint. Eller till Steffo. Ja. Men ska du ha det på håret eller på halsen? Jag skulle kunna tänka mig halsen så här eller har du i håret. Här har vi också någonting, Jenny, som kanske vore något för dig. Mm. Om du nu vill ha en liten fluga till kvällen. Du, vi kommer gott oss lite vid det här bordet. Mm. Tack så länge. Men tack själv. Vad var det här? Det där är skjortgrunka. Ja, absolut. En närmhållare. Okej. Okay. Hortgrunka heter det också. Vi ska snart käka lite mat och dricka lite drinkar.